Hjärtligt välkomna ska ni vara hit till Globala torget på Bokmässan i Göteborg. Vi är inne på tredje dagen nu på Bokmässan, fast vi som är på Globala torget, vi finns rent fysiskt här på Världskulturmuseet. Globala torget är ju ett samarbete av ungefär 40 organisationer som alla jobbar för att göra världen en smula bättre. Hela arrangemanget samordnas av Olof Palmes internationella center. Och det vi har fokuserat med under de här dagarna mer än någonting annat är den globala demokratin. Demokratin i Sverige fyller ju 100 år, men på Globala torget så tar vi tempen på hur det ser ut internationellt. Och ett land som vi har anledning att bekymra oss lite kring, det är Turkiet. Och det ska vi prata om nu på det här seminariet som är på väg att starta. Här finns Paul Levin som är chef för institutet för Turkietstudier på Stockholms universitet. Helin Sahin som är chef för team Mellanöstern och Nordafrika på Olof Palmes internationella center. Och samtalet leds av Anna Sundström. Varsågoda, ordet är ert. Tack så jättemycket, och också jag vill naturligtvis välkomna alla er som är här med oss i studion på Världskulturmuseet, och framförallt förstås till Paul Levin och Helin Sahin, och alla ni som också följer oss digitalt. Varmt, varmt välkomna. Vi ska som sagt tala om den demokratiska utvecklingen i Turkiet, ta lite politisk temp på läget i landet. Det kommer komma val här inom inte allt för lång framtid, men jag tänker att jag ändå, eftersom vi är på Bokmässan, vill börja med ett citat ur en bok av Ahmet Altan, som är en turkisk författare och journalist. Han skriver i sin bok: 45 år tidigare, en likadan morgon, hade polisen gjort ett tillslag mot vårt hem för att arrestera min pappa. Men det jag var med om var ingen déjà vu-upplevelse. Det var exakt samma verklighet som upprepade sig. Det här landet rör sig långsamt genom historien och förmår sig inte att ta sig framåt, utan bara snurrar runt sig själv. 45 år senare upprepade sig därför samma morgon som då. Han beskriver i inledningen på den här boken hur han då blir arresterad och förd till fängelset, och hur samma händelse alltså upprepar sig som hade hänt hans far 45 år tidigare. Och jag tänker att jag vill börja då med att ställa frågan till dig, Paul Levin. Håller du liksom med om den här beskrivelsen, att det är en slags upprepning av historien som vi ser i utvecklingen i Turkiet just nu? Ja, delvis. Både ja och nej. Han beskriver en utveckling på 70-talet som utmynnade i en militärkupp 1980. Och på 70-talet så... Turkiet, kan man säga, om man tittar historiskt sett, så har Turkiet varit en demokrati med brister sedan 1950, som regelbundet har, så att säga, avbrutits av militärkupper ungefär var tionde år. Och just den här perioden som Ahmet Altan beskriver var en period som lite grann ändå skiljer sig från idag. Det var svaga minoritetsregeringar, koalitionsregeringar. Turkiet hade, tror jag, 9 premiärministrar bara under 70-talet och ännu fler regeringskonstellationer. Och det var också våldsamheter på gatorna med höger- och vänsterextremister som slogs på gatorna. Och eftersom vi är på Bokmässan så tänkte jag göra reklam för en bok som en av mina kollegor, professor Jenny White, har skrivit, som heter Turkish Kaleidoscope. Och det är en väldigt spännande och fin skildring av just de här gatustriderna mellan vänster- och högerextremister. Den bygger på intervjuer med personer som var med på den tiden och på hennes egna erfarenheter. Men den är också fiktionaliserad och sen illustrerad väldigt vackert av Ergun Gündüz, som är en turkisk illustratör. Så om man vill förstå den perioden, 70-talet, så rekommenderar jag den här boken, som har setts ut av Princeton University Press. Jag skulle säga att det är snarare så att det vi ser idag är en upprepning med variation på det som hände mer under 1950-talet fram till 60-talet. Där hade du också, som idag, en regering till höger som bedrev en populistisk politik till en början med stark ekonomisk tillväxt. Man gick med i NATO och man vann det första fria demokratiska valet. Man vann igen sen 1954. Men successivt så blev man allt mer auktoritär. Det var Adnan Menderes som ledde regimen,
Han började fängsla oppositionella eller journalister, ökad censur och så vidare. Och till slut så ingrep militären 1960 igen. Så det vi ser idag är lite grann vad som kanske kunde ha hänt under Adnan Menders om inte militären hade ingripit. Erdogan har kom till makten under ganska stor optimism, stadig ekonomisk tillväxt, genomförde vissa demokratiska reformer, förde Turkiet närmare EU, och sen successivt så har han då vänt, och idag är Turkiet en helt annan plats. Och det finns inga naturliga kontrollmekanismer i den turkiska politiken som sätter stopp för det här, som man kanske till nyligen skulle kunna kalla majoritetets tyranni lite grann. Ber då er båda att liksom beskriva den här platsen lite grann som Turkiet då är idag. Vad kännetecknar dagens politiska utveckling i Turkiet? Paul får börja och sen Helene. Okej, om jag tar helikopterperspektivet då. Det finns ett Göteborgs universitet har ett bra forskningsprogram som heter VDEM, där de liksom rankar och granskar demokratier runt om i världen. Och de har en skala, och där hamnar Turkiet, om man tar skala från liksom diktatur till demokrati, då hamnar Turkiet på samma plats som Ryssland idag. Vilket ju är ganska illa. Man hamnar längre ner än Ungern och Polen. Och man hamnar närmare, intressant nog, Kina och Nordkorea. Man hamnar Ungern till och med. Jag är väl lite kritisk till den beskrivningen. Men Turkiet representerar idag den typ av regim som är den vanligaste i världen. Nämligen det som på engelska kallas electoral democracy eller competitive electoral authoritarianism eller competitive authoritarianism. Det är lite svårt att översätta det, men man har en auktoritär stat, men som har val som delvis är fria, men de är inte rättvisa. Det är väl liksom beskrivningen. Och idag bor 68% av världens befolkning i de här icke-demokratiska staterna eller i rena diktaturer. Turkiet kännetecknar dock en mer dramatisk utveckling. De hamnar på tredje plats i VDEM:s granskning av hur snabbt förfallet har gått, det demokratiska förfallet, de senaste 10 åren. Men man ska inte liksom kritisera Turkiet, för att de två länder som hamnar före Turkiet vad gäller snabbheten i förfallet, det är två EU-medlemsländer, nämligen Ungern och Polen. Men situationen är illa vad gäller pressfrihet, vad gäller journalister, författare som är fängslade och så vidare. Den är inte lika illa dock som Nordkorea. Så Turkiet är ingen demokrati, det är heller ingen renodlad diktatur. Det finns oppositionspartier, det finns fortfarande till exempel tv-kanaler som Halk TV som vågar kritisera regeringen. Framförallt på internet så finns det medier som bedriver oberoende och bra kritisk journalistik. Så det är en svår situation för oppositionella, men det är ännu inte en fullödig diktatur. Helene, hur vill du beskriva läget? Vi på Palmecentret arbetar ju bland annat med att stötta turkiskt civilsamhälle. Hur har den här utvecklingen påverkat de här grupperna som Paul beskriver, oppositionella, civilsamhälle, yttrandefrihetsaktivister och så vidare? Men jag håller med om den beskrivning som Paul framförde nu, men också det som Ahmet Altan säger, att det som händer nu har någon gång har hänt i det förflutna. Och just militärkuppar har ju varit milstolpen för demokratibakslag som vi ser i landet. Den här som du nämner, 1980 års militärkupp, den gjorde ju att 1960 års författning, som var ändå en demokratisk författning och var ett bra exempel som kom ur ytterligare ett militärkupp, att den avskaffades. 5 generaler tog över, regeringen avsattes, parlamentet gjordes oförmögen att verka. Och det är de effekterna som vi ser idag. Det höga parlamentsspärren på 10% är ett resultat av det. Svårigheter till facklig organisering är resultat av 80-talets militärkupp. Författning, precis. Ett resultat av den författningen, tack. Facklig organisering är jättesvårt. Rätten till kollektiv, att teckna kollektivavtal, att organisera sig är väldigt svåra. Och en positiv utveckling dock vad gäller civilsamhällets
roll var när Turkiet, eller EU snarare, inledde medlemskapsförhandlingar med Turkiet 1999. En viktig del av det från EUs sida var att ge stöd till den breda civilsamhällsorganiseringen. Ekonomiskt stöd framförallt, vilket ledde till att civilsamhället i Turkiet och särskilt då den rättighetsbaserade organiseringen där kvinnor, barn, ungdomar, minoriteter var målgruppen. De ökade både i antal och kapacitet under den tiden. Sen såg vi en nedåtgående trend 2010 ungefär. Och jag var ju själv placerad i Turkiet och jobbade för Palme Center då. Och det var återigen ett antal civilsamhällsorganisationer som började liksom känna att trenden började gå neråt igen. Särskilt då civilsamhällsorganisationer i den kurdiska delen där vi ser de första negativa trenderna i Turkiet. Det som hände då var att särskilt då kvinnoorganisationer som utmanade patriarkala strukturer utsattes för stora ekonomiska utredningar av Massak, ekonomi, ekobrottsmyndigheten ungefär motsvarande. Och de fick liksom höga böter så att de inte kunde verka som organisation. Sen kom också grövre anklagelser som att skicka medel eller finansiera terrorverksamhet som då staten inte hade något bevis för, men som gjorde att organisationers verksamheter inte kunde fortsätta, och det skrämde också utländska givare. Och det var ju någonting som i alla fall Palmecentrets partnerorganisationer i landet verkligen varnade för ganska tidigt. Och det fick varken gehör från utländska givare eller från den breda civilsamhällsorganisationerna i Turkiet. Sen hände då militärkuppen eller militärkuppsförsöket, ett misslyckat försök 2016, vilket gjorde att det blev ännu mer med den här drastiska liksom nedåtgången som Paul beskriver. Över 1000 civilsamhällsorganisationer stängdes ner. Landet styrs fortfarande med dekret, presidentdekret. Efter det, väldigt många civilsamhällsaktörer, kända sådana, sitter i fängelse idag. Om de inte sitter i fängelse så har de flertal åtal mot sig och riskerar ständigt fängelsestraff. Självcensuren är väldigt utbredd såklart, och det är bara ett fåtal som vågar yttra sig brett i media. Så de kränkningar som vi har sett brett, alltså brott mot yttrandefrihet, organisationsfrihet och rätten till att samlas, alla dessa har såklart påverkat civilsamhället i Turkiet i stor grad. Och den här repressionen då och trycket mot civilsamhället och begränsningarna vad gäller yttrandefriheten och så, Paul, hur har det påverkat liksom stödet för Erdogan? Du sa att han inledningsvis ändå hade ett ganska stort stöd. Det var liksom en positiv ekonomisk utveckling i landet och så. Ser vi att det nu håller på att förändras? Ja, men inte på grund av repressionen skulle jag säga. Alltså, en sak som jag tror att det är väldigt viktigt att förstå om auktoritära stater, det är att för gemene man så funkar det ganska bra ofta. Särskilt om regeringen levererar ekonomisk tillväxt. Man kan liksom, så länge man inte kritiserar regeringen, om man inte är en oppositionell politiker, om man inte är en författare eller journalist som uttalar sig kritiskt, eller en mänsklig rättighetsaktivist, då lunkar liksom livet på. Och då är det smartare att inte ifrågasätta. Det är andra som drabbas av förtrycket. Men vad som har hänt i Turkiet nu är att dels så tog Turkiet in, vi har ju sett de politiska återverkningarna av flyktingkrisen i Sverige, väldigt påtagliga, vänt invandringspolitik helt och hållet. Och i Turkiet har återverkningar varit ännu större. Turkiet har tagit in fler flyktingar än något annat land i världen. Det är runt över 4 miljoner flyktingar, de flesta från Syrien. Och det är djupt impopulärt i Turkiet. Man har ingen liksom, tradition av och ingen institutionell kapacitet att egentligen integrera människor på ett sätt som Sverige ändå har. Och dessutom nu så har landet levt igenom en djup ekonomisk kris. Jag talade med en kollega som i fredags som är i Turkiet nu som sa att hon bor i ett ganska fint område, men där letar folk liksom efter mat i soporna till och med. Att köpa en lägenhet är långt dyrare än vad minimilönen är, eller att hyra en lägenhet, en ganska liten lägenhet per dag, kan man tänka liksom vad det skulle vara i Sverige. Matpriserna är ibland svenska priser, men lönerna liksom matchar inte. Så då hög arbetslöshet, hög inflation, och detta har lett till
att AKP, Erdogans parti, har rasat i opinionsundersökningarna. Den senaste opinionsundersökningen var deras lägsta någonsin, var under 30%. Och det betyder att för första gången på länge så är Erdogan riktigt politiskt hotad. Och oppositionen har liksom vind i seglen. Så på så sätt också skulle jag vilja säga att Ahmet Altans bok skrevs för några år sedan, men idag så är det ändå en annan situation. Det finns lite förändringens vindar i Turkiet nu. Och ser vi då hur de här oppositionella grupperna och ja, fackliga organisationer och så där som du talar om, Helin, förmår de att liksom utnyttja det här tillfället som Paul talar om? Nej, men absolut, vi har ju sett flera exempel på det. Kvinnoorganisationer till exempel, och som du sa Paul också, alltså civilsamhället verkar ju fortfarande. Det finns ett antal kraftiga organisationer, särskilt inom kvinnorörelsen, vänsterprogressiva politiska partier som HDP och CHP leder ju liksom oppositionsarbetet i Turkiet. Vi såg ju men exempel där kvinnoorganisationer gick ut och men, protesterade mot till exempel lagförslaget om att våldtäktsmän, om de gifter sig med sitt brottsoffer så slipper de fängelse. Så det stoppades till exempel tack vare de protesterna. Sen har vi ju sett senaste kommunalvalen där HDP och CHP agerade tillsammans, alltså huvudoppositionspartiet och det ja, socialistiska kurdiskvänliga partiet, eller vad man ska kalla HDP för, att de gick samman och stödde samma kandidat. Så det finns absolut en bred ja, vad ska man säga, sammanslutning som pushar på för en demokratisk utveckling i landet. Men sen är ju Turkiet, alltså Turkiet har ju varit alltid ett konservativt samhälle där liksom majoriteten är högerkonservativa. Så det är ändå ja, inte mer än 25% skulle jag vilja säga, hela den här liksom sekulär progressiva rörelsen. Och alltså någonting som alltid har varit ett problem för demokratirörelsen i Turkiet är kurdfrågan. Det är ju liksom, jag tror att också, jag kan tänka mig att om en del svenska kurder lyssnar på det här så irriteras de när jag beskriver Turkiet som att det alltid har varit en demokrati med brister. Därför att för många kurder, särskilt politiskt aktiva kurder, så har det alltid funnits repression. Även under perioder då du har haft flerpartival och så vidare. Men problemet för oppositionen har varit att du har både då liksom pro-kurdiska vänsterpartiet HDP och sen har du ett högernationalistiskt parti, E-Party, Bra-partiet som de kallas. Och att få de två att samarbeta och även att få det pro-kurdiska partiet som ofta anklagas för kopplingar till PKK av regeringen. Så, och att få dem att samarbeta med det största oppositionspartiet, CHP, det gamla kemalistiska partiet, det har varit väldigt svårt. Får jag göra reklam för en till bok då? Absolut, vi är ändå på bokmässan, eller hur? Därför. För då har min kollega Cengiz Chandar också skrivit en bok om just den här kurdproblematiken. Den är delvis självbiografisk. Han har varit inblandad själv i försök att lösa konflikten mellan kurder och turkar. Den är väldigt läsvärd också, skulle jag rekommendera. Turkey's Mission Impossible heter den. Men om vi då ändå ser här nu hur liksom oppositionen kanske börjar försöka samarbeta och så, man blir liksom lite mer kanske, ja, det finns allt större incitament att faktiskt just samarbeta även om man står långt ifrån varandra. I vissa frågor så kan man ändå hitta så att säga gemensamma nämnare i att man vill försöka vända den demokratiska utvecklingen och värna mänskliga rättigheter och så vidare. Vad händer då? Ja, vi vet att det också pågår processer till exempel om att förbjuda HDP. Så att jag tänker att Erdogan och liksom regimen slår ju också tillbaka. Absolut. Men problemet är att det finns så många allvarliga korruptionsanklagelser bland annat mot Erdogan och hans närmaste eller hela liksom partiet i princip. Att det är klart att det är väldigt mycket som står på spel för Erdogan. Så han har egentligen inte råd att förlora ett val. Det är det som är problemet. Så den stora frågan nu är, nästa val ska enligt lagen hållas 2023. Ett, kommer det att hållas? Eller vad kommer Erdogan göra
för att inte förlora? Det är liksom den stora frågan. Kommer han att ändra vallagen? Kan han ändra grundlagen? Kommer något annat dramatiskt hända? Han förlorade majoriteten 2015 då det här prokurdiska HDP snodde majoriteten, och då helt plötsligt så blossade konflikten med PKK upp och det blev väldiga våldsamheter, och så blev det nyval sen i november 2015 och då fick han stöd av tillräckligt många turkiska nationalister för att vinna tillbaka majoriteten. Så alltså, ja, en lag som alldeles nyligen trädde i kraft, bara för några dagar sedan tror jag, gav till exempel offentliga anställda ökade möjligheter att bära vapen. Så det är klart, det finns tydliga orosmoln och risker för turbulens när så mycket står på spel och Erdogan är så hotad. Men det finns också liksom, det finns bra tecken. Oppositionen kan idag, enligt opinionsmätningarna, ställa upp med inte mindre än 4 kandidater som alla skulle vinna över Erdogan enligt dagens opinionsundersökningar. Den som ligger bäst till, det är borgmästaren i Istanbul, İmamoğlu, och han ligger på 60% mot Erdogans 40%. Det är en ganska liksom svår marginal. Och även om inte valen i Turkiet är helt rättvisa, så har det visat sig att Erdogan kan förlora val, för Turkiet är inte Ryssland. Valen funkar ändå. Det finns hyfsad integritet. Och nu, avslutningsvis, så har liksom, det gamla kemalistiska CHP-partiet helt plötsligt börjat prata om att det finns ett kurdproblem i Turkiet, och sträcka ut handen mer till det här prokurdiska HDP. Och det finns liksom möjligheter för oppositionen helt plötsligt att komma samman och enas bakom en kandidat som skulle kunna fälla Erdogan. Så det är väldigt spännande då framöver. Risk för turbulens, men också finns det positiv potential. Mm. Vad säger du, Helin? Håller du med om beskrivningen? Men det är just det att det behövs ett brett stöd för att kunna få liksom regera i Turkiet. Det går inte bara med en liksom prokurdisk kandidat eller också den här İmamoğlu från CHP som du beskriver. Han har ju ändå alltså verkligen tilltalat den breda massan. Det Erdogan gjorde ju för att inte förlora majoriteten var att alliera sig just med det här ultranationalistiska MHP. Och det är ju de verkningarna som vi ser, så att säga. Det partiets krav som egentligen vi ser i dagens Turkiet. Så CHP skulle kunna göra detsamma. Liksom ha en ärlig uppsikt att lösa den långåriga kurdiska konflikten, vilket är en av liksom de brännande frågorna för demokratisering i Turkiet. Och liksom räcka ut en hand till HDP, som du säger. Men det måste, där är det liksom CHPs problem, alltså huvudoppositionspartiets problem, är att man måste återigen balansera mellan en bred väljarbas som är både nationalistisk och progressiv, eller vänster socialdemokratisk, så att säga. Vi har pratat om några av de här liksom demokratiska stridsfrågorna, yttrandefrihet, respekten för oppositionen och så vidare. Men ytterligare en annan fråga är ju kvinnors rättigheter, som ju också har blivit en stor stridsfråga. Och vi vet att Turkiet då har valt att lämna Istanbul-konventionen som förbjuder våld mot kvinnor. Vad spelar kvinnorörelsen för roll i Turkiet, Helin? Den är viktig på grund av flera olika anledningar. Dels för att den är väldigt stark, det är en bred och gammal folkrörelse. Men också för att den sträcker sig över ideologiska skillnader. Att nu ser vi en väldigt intressant utveckling bland den konservativa kretsen. Att det finns en viktig och verkningsfull kvinnorörelse bland konservativa som liksom opponerar sig mot AKPs kvinnoförtryckande politik, och där de lyckas komma samman med den progressiva rörelsen. Men det är ett fåtal gånger som de har kommit samman. Men jag tror att med stöd också av utländska givare, som är liksom det civila samhällets enda livlina i dagsläget, både ekonomiskt men också av solidaritetsskäl, så att säga, så kan de komma samman ännu oftare och samarbeta. Alltså, kvinnorörelsen är en jättestark drivkraft i att förhindra våld mot kvinnor, som har liksom eskalerat oändligt mycket, liksom, särskilt under pandemin, där våld i hemmet har ökat jättemycket. En av liksom Turkiets brännande frågor. Och just den här Istanbulkonventionen som Turkiet ändå valde att lämna ganska nyligen, jag tror att det var i början, eller typ i maj någon gång,
detta år, trots breda protester, är ju också ett sätt att närma sig den konservativa, ultranationalistiska sidan, så att säga, som har sett konventionen som ett hot mot liksom, traditionella familjestrukturer. Man har gått ut och sagt att den liksom, uppmuntrar till skilsmässa och homosexualitet. Så det är, ja, det är liksom en viktig rörelse att räkna med i demokratiseringen av landet. Skulle det till och med kunna vara så att det liksom blir som ett, i en slags strävan att ja, bygga banden till då den här ultranationalistiska konservativa strömningarna som Erdogan så att säga måste hämta sitt stöd från, så begår man ett misstag genom att så att säga ge sig på ändå en fråga som har ganska stark politisk sprängkraft och där kvinnor från hela landet och från olika delar av samhället kan enas. Skulle du se det som ett misstag av Erdogan? Ja, potentiellt. Det är också så att kvinnorättsorganisationer är de organisationer som det är lite, de har haft lite större utrymme ändå att verka där. För att det är lite svårt för en konservativ regering som säger att de vill liksom skydda systrar och mödrar, det är liksom språkbruket man använder, att då fysiskt slå ner hårt på kvinnor som demonstrerar. Nu har man också gjort det, men det har ändå varit så att kvinnorättsorganisationer och aktivister har varit något av en ventil för andra oppositionsgrupper att kunna demonstrera och synas och höras. Om vi då inledningsvis konstaterade att den historien upprepar sig ändå, att vi har liksom sett tendenser för upprepningar, då kommer vi ju också, om vi försöker vara lite, anta en lite mer positiv hållning, förhoppningsvis längre fram se också en öppning för demokratin igen och en återgång till en mer positiv utveckling. Vad tänker ni, din fråga till er båda, jag börjar med dig Helene, vad ser du för positiva tendenser och vad är det som skulle kunna driva den här loopen att anta en mer positiv riktning? Mm. Men jag har min tilltro till den civilsamhälleliga organiseringen där en positiv utveckling i samband med det senaste militärkuppförsöket där liksom förtrycket utökades ännu mer mot civilsamhällsorganisationer är att de har också kommit varandra närmare. Man har förstått, alltså de civilsamhällsorganisationerna i väst har förstått mer, östra delen av Turkiet. Nu är alla terroranklagade och inte bara kurdiska organisationer till exempel. Det har verkligen varit en ögonöppnare den här perioden. Så det är absolut en positiv, liksom, ett positivt utfall av ändå den här förtryckande miljön. Och också att framförallt att huvudoppositionspartiet nu verkligen inser, och det har de i och för sig förstått sedan tidigare också, det har fört samtal bakom stängda dörrar och liksom samarbete mellan CHP och HDP. Men nu visar de det mer öppet och vågar verkligen visa det utan att bli rädda för terroranklagelser, vilket är en strategi som staten och AKP har använt. Så det är två positiva tendenser eller faktum som jag tycker är hoppingivande. Ja, det finns faktiskt en hel del hoppingivande tecken. AKP är ett politiskt parti som har ett väldigt brett folkligt stöd. Det är fortfarande det mest populära partiet, även om det inte idag uppnår en majoritet. Och de har alltid liksom, haft som grund för sin liksom, legitimitet att vi vinner val. Men i dagsläget, när de inte levererar ekonomiskt till medborgarna, då, om de inte kan göra det, då måste de liksom, då hamnar de i en svår sits. Hade det varit ett renodlat liksom, auktoritärt parti som aldrig hade hävdat att de hade brett folkligt stöd, då hade det varit en annan problematik. Så nu måste de liksom göra ett val. Och det är många som hoppar av från partiet. Alltså, tidigare högt uppsatta inom partiet har lämnat partiet och startat alternativa partier som visserligen är små, men ändå utmanar och tar röster på marginalen, vilket är viktigt. Så det är en viktig signal. En annan signal är att oppositionen för första gången, tycker jag nu, den senaste tiden har verkligen visat att okej, men vi kan samsas även om vi innefattar både höger nationalister och kurdiska vänsteraktivister. Och därför att vårt övergripande mål är att återföra Turkiet till ett demokratiskt så att säga, system. Och att få bort Erdogan, som de säger. Men också
att oppositionsledaren har börjat tala om att vi kommer inte att ägna oss åt att straffa eller häxjakter. Och det är också ganska viktigt att man lugnar potentiella AKP-väljare som skulle kunna lämna partiet och rösta på oppositionen, att vi är inte här för att liksom rensa ut och straffa. Det kommer inte bli lynchningar eller stora processer. Och det är lite grann så när borgmästaren i Istanbul har också regerat i Istanbul. Han har haft ett väldigt positivt kärleksbudskap. Och jag tror att det är ett smart sätt att vinna över osäkra väljare, vilket är en viktig väljargrupp i Turkiet. Ett positivt kärleksbudskap. Hur kan man på ett finare sätt avsluta ett seminarium? Det borde vi alla ta med oss, och vi kan också hoppas att det kanske kan få ett större genomslag i den turkiska politiken, att helt enkelt oppositionen enas, att också de auktoritära ledarna känner att ja, vad är det för land man vill lämna efter sig, och också så att säga återgår till att utveckla Turkiet i en mer positiv och demokratisk riktning. Och vi har ett spännande val i alla händelser, förhoppningsvis då, peppar peppar, att se fram emot 2023. Stort tack till dig, Paul Levin, och till dig, Helin Sahin, för er medverkan här idag. Tackar.